Nej, det här ska inte bli Ekonominyheterna. Jag lovar att jag ska inte sitta här varje morgon och rabbla siffror från bokslut. Men det är kvartalsrapportdags och jag hittade tre stycken igår som jag tycker att vi behöver vända in ett varv i för att förstå hur den här industrin ser ut. Och kanske också få en liten tankevända. Så här. Alphabet drog in 27,8 miljarder det senaste kvartalet. Alphabet är alltså Googles moderbolag kan man säga. Microsoft, ungefär samma sak. 24,5 miljarder dollar. Amazon, 43,7 miljarder dollar det senaste kvartalet. Alphabet ökade sin omsättning med 24% Microsoft, lite mer modest, 12% och Amazon med hela 34% ökade deras omsättning. Det här är fantastiska siffror i sig. Tittar vi på, på vinsten, vi går ner och tittar lite igen på Alphabet siffror, alltså Google då. De, de gör en vinst på 6,7 miljarder. Det är upp från 5 miljarder för ett år sedan. 6,7 miljarder, ta det gånger 8,2 så har ni det i svenska pengar. 6,7 miljarder dollar i vinst. Av deras omsättning på 27,8 miljarder så är det 24 miljarder. Alltså nästan hela omsättningen kommer ifrån försäljning av annonser. Och Det har man ju varit lite orolig för historiskt. Man, man kan ju säga att Google är på det viset, en one trick pony som det kallas. De har i stort sett bara en ordentlig intäktskälla. Eh, och det har man historiskt varit lite orolig för. Men det känns som att aktiemarknaden struntar i det. Google-aktien, eller Alphabet-aktien, den gick som en raket och är nu över 1000 dollar för första gången någonsin. Eh, och den har gått upp 25% bara i år. Tittar man ner lite grann på deras intäktslag så ser 24 miljarder kommer från annonser. Det betyder att resten, vad det nu blir, 3.8 miljarder kommer ifrån saker som deras molntjänst, deras Google Apps och även hårdvara som pixel och, och, och sådär. Det intressanta med den marknaden är att den växer med 40% Alltså den har vuxit avsevärt mer än vad omsättningen totalt sett har vuxit. Och det, det betyder att man försöker hitta liksom ett ben till att stå på. Det här other bets, som det kallas, deras moonshots, de här eh, project loon med ballongerna som ska koppla upp världen och självkörande bilar och, och sådär. Det är en money sink kan man säga. Det kostar mycket pengar. De drar bara in 300 miljoner dollar. Det syns ju inte i en omsättning på 27,8 miljarder och förlorade, eller kostade 800 miljarder dollar. Så där gick de en halv miljard back på sina other bets. 78 000 anställda. Så glöm den här idén om att techbranschen inte anställer. Vi kommer tillbaka till det när vi pratar om, om Amazon. Microsoft då, som hade ungefär samma omsättning, har, minsk eller har ökat lite mindre. 24,5 miljarder i omsättning, upp 12%. Vinst 6,6 miljarder. Så de gör en identisk vinst med, med Google kan man säga. Det som framförallt ökar hos, och som är spännande för Microsoft, är att deras molntjänster, Azure som den kallas, har ökat med 90% på ett år. Och det är ju jättespännande. Aktien gick upp 3% och de är 124 000 anställda. Alltså Google 78, Microsoft 124 000 anställda. Så kommer vi till Amazon. Och Amazon är alltså bjässen här då. De drar in en omsättning på 43,7 miljarder dollar. Det är upp 34% mot förra året. Det är helt makalöst. Och det här är ju naturligtvis för att man expanderar till nya marknader och man expanderar till nya tjänster. Men också att själva kärntjänsten växer. Amazon är så inbäddat i amerikansk retail idag så det är helt otroligt. Och Amazon då, de gör en vinst på 256 miljoner dollar. <laughs> för det första så tänker jag så här. det här är kanske en flört till oss nördar som tycker om att räkna binärt. För ni vet, två, fyra 8, 16, 32, 64, 128, 256. Det där var nördet. Glöm det. Men 256 miljoner, det är ju ingenting. Alltså av en omsättning på 43,7 miljarder dollar så gör man en vinst på 256 miljoner. Det är, för vi är så upp lite, lite grann Ett par miljoner från förra året men motsvarande kvartal förra året. Men, men det här är och det här är så spännande. För tittar man på Amazons kurvor så ser du hur vinsten ligger där någonstans runt 200-250 miljoner dollar i princip i, i, sen de startade. Medan omsättningen bara sticker iväg så här Och det är ju för att de jobbar som de jobbar. Vi har ju pratat om, jag tror det var i avsnitt 35 av, eh, eh, av En sak idag, som vi pratade om hur mycket de lägger på research and development. 16 miljarder per år. Det är alltså, om vi bryter bryter ner det till kvartal så kan vi säga att det är 4 miljarder dollar per kvartal. Alltså 10% av deras omsättning lägger de på research and development. det är ju supermaffigt. Men en annan sak som är spännande med, med Amazon det är att de är alltså 540 000 anställda. De är 7 gånger så många anställda som Google och fyra gånger så många anställda som, som eh Microsoft, de är den näst största arbetsgivaren i USA idag. Det är bara Walmart, varuhuskedjan, som är, som är större. Aktien är upp 7% och ja, alltså det är så spännande när man tittar på de här siffrorna. Men det jag tänkte vi skulle prata om lite, grann då som, som tankevändan, det är ju det här att vi har en idé om att det är skadligt med, med företag som går så här bra som de här tre gör. Att, att vinsterna blir centrerade och att de blir monopolistiska och, och, och oligopoliska och allt vad vi nu kallar det. Men om vi tittar på vad de här företagen gör så utöver sin core business, alltså det som är deras kärnverksamhet så investerar de ju så otroligt mycket pengar i, i ren research and development som vi kan se i, i Amazons bokslut. Men också i att starta bolag och, och ha de här idéerna om, om moonshots och, och alltså jag tror ni förstår vad jag far efter. Att det faktum att de har så enorma volymer i, i omsättningar och, och kundstock och anställda och att det dessutom då blir en rejäl vinst över i slutändan. Det betyder ju inte att de plockar ut de pengarna och att de försvinner liksom in i något svart hål. Utan de tar ju de här pengarna och återinvesterar bland annat då i ballonger som ska koppla upp hela världen och som just nu gör en jätteinsats i Puerto Rico. Det har vi också pratat om i en sak idag. Jag vill bara att vi inte så, i, i, det här, i de här diskussionerna om vinsttak i, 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 för välfärdstjänster och, och företag som jobbar där och vi, vi får inte trampa vilse här. Det är klart att vi ska hålla ögonen på de här, att monopol kan vara skadat. Men ju mer jag tittar på de här företagen ju mer ser jag dem som faktiskt bärare av, av framtiden på riktigt. Och jag tycker det är rätt skönt att de tjänar gött med pengar. För det betyder att de kommer fortsätta satsa.